Hej och välkomna till... Sånt där får man stå ut med när man ska göra vlogs liksom. Sen har vi en där också. Var är en där uppe? Snälla. Men alltså måste det vara precis här? Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkomna till vloggen idag. Jirgas heter jag. Som ni ser så har jag lite fågelproblem här. Vi får se hur det går med vloggen helt enkelt. Idag så tänkte jag prata lite grann, en liten kortis fredagsvlogg här bara. En ganska rolig sak som hände mig. Jag är ingen sån där som håller på och försöker och ragga på folk och sådär. Men det är lite roligt att se hur folk reagerar när man säger olika saker och ting. Jag var och käkade på Subway häromdagen och den som stod i kassa, hon var väl rätt snygg och sådär, lite snygg och sådär, snygg, söt, lite sådär. Och jag brukar aldrig när jag handlar så brukar jag ta kvitto, jag brukar bara säga, ja men släng det där brukar jag säga. Jag brukar liksom aldrig ta kvitto, jag vet att det är dumt men... Men sån är jag. Hon viftade med kvittot och sa, hon tyckte jag skulle ta kvittot för... Jag vet inte, lite konstig humor kanske, men hon sa, du kan betala med det här i andra affärer. Och jag bara, nej, det går inte. Hon bara, jo, det går, betala i andra affärer. Jag tänkte, nu har jag chansen. Så jag sa, jag tar bara kvittot om du skriver ditt telefonnummer på den. Det gjorde hon. Hon skrev telefonnumret. Vi smsar lite. Jag vet inte. Vi får se. Men det är roligt för att man tänker, alltså jag är sådär så att jag tänker att det kommer aldrig funka. Varför försöker folk med det? De bara, och så skriver de ett annat nummer eller vad som helst. Modig kille när det gäller att man ska liksom bjuda ut folk. Eller ta första steget och sådär. Jag är liksom ganska tillbakadragen på så vis. Alltså jag känner att... Nej men, blir det så blir det. Händer det så händer det liksom. Men jag tänkte, ja jag slår till. Jag frågar. Jag sa sådär. Whoops, så fick jag hennes telefonnummer. Alltså jag skrev typ, idag så skrev jag typ, hej vad gör du? Ungefär. Och sen skrev jag / kycklingmackan, för det var det jag köpte. Jag vet ju inte om hon ger ut numret till alla sina kunder. Jag hoppas inte det. I alla fall. Men, och sen så fick jag till svar typ, LOL bacon cheese eller något sånt där. LOL. Jag bara, jag fattar ingenting. I alla fall, två saker som jag tänkte säga innan jag går bara. Imorgon på lördag så kommer det bli en 12 timmars livestream från mig. Jag börjar klockan 12 och kör till klockan 00:00. Massa olika spel. Jag kommer säkert få in folk som vill prata med en på livestreamen. Du kan också komma in. Äda mig på Steam. Jyrgas heter jag, tror jag. Oj då. Kan det vara Jyrgnet? Nej, jag tror att det heter Jyrgas. Jag är rätt säker på att det heter Jyrgas faktiskt. Heter jag inte Jyrgas så heter jag Jyrgnet. Men då har jag skrivit fel i min trailer som jag gjort här. Ja, vi får se. Jyrgas eller Jyrgnet? Jag är osäker. Jag tror att det är Jyrgas. Jag är ganska säker på att det är Jyrgas. Det är nog Jyrgas. Jag heter nog Jyrgas. I alla fall, på Steam. Och sen, om du vill prata med oss i livestreamen så får du gå in på TS. Det kommer finnas en länk lite överallt. Så att, vill ni prata så kom in på TS. Vi kommer spela ganska mycket gratis spel. Vi kommer spela lite Black Ops. Vi kommer spela lite Counter-Strike. Vi kommer spela lite Crysis 3. Multiplayer, har du det så kör. Vi kommer spela lite Ghost Recon Online. Det är ett gratis spel på Ubisoft. Eller Uplay som det heter. Vi kommer köra lite Minecraft, vi kommer köra lite SimCity, vi kommer säkert köra något skräckspel där framåt kvällen. Jag vet inte vad det blir. Jag har inte dragit in något Slender eller något sådär, men det kanske hade varit häftigt att köra. I alla fall, vi kommer köra lite blandat, mycket blandat. Vi kommer säkert köra lite webbspel och sånt där också. Vi brukar ha kul på de här. Och jag tänkte att vi skulle hålla ut i 12 timmar. Det hade väl varit lite mecka, epica. Det var den första saken. Den andra saken är låten som ni har hört här. Om ni har hört någon låt överhuvudtaget. Har ni hört någon låt? Vilket ni bör ha gjort i det här laget. Jag körde en liten låt under tiden. Det är nämligen Dahlback som har gjort den. Gå in och kolla på hans YouTube. Det finns en länk här nere under like-knappen. Där nere går du in och sen så subscriber på honom helt enkelt tycker jag. För att han har gjort den här epika låten.
som jag hade. GameX körde jag den väldigt mycket. Jag tror Antivolley dubstep dansade lite till också. Jag vet inte, heter det dubstep dans? Ja, i alla fall. Dahlback, eller C. Dahlback tror jag det heter. Gå in och kolla in han. Helt kungkille. Och han gör mycket musik som jag har använt i mina bloggar och tjockisbloggar och så vidare. Det var det jag tänkte säga idag. Men missa för guds inte livestreamen. Och du behöver inte kolla på hela. Men kom in lite då och säg hej. Och umgås lite med oss. Okej? Okay? Kom ihåg det nu. Bra. Hej. Gör du för att nominera Jurgas till årets vlogger på Veckorevyns Blog Awards. Du går in på veckorevyn.se. När du har kommit in dit så scrollar du ner lite grann så kommer du se en bild som heter Blog Awards. Du scrollar ner förbi alla kategorier som finns. Längst ner så kan du nominera. Jag vill nominera följande bloggare till Blog Awards. Du skriver Jurgas. Adress till bloggen, du skriver http, ja, ni kan det där, youtube.com/jurgnet3. Sedan är det dags för en motivering. Här kan du skriva i stort sett vad som helst. Ja, glöm inte att välja kategori också, årets blogger. Här kan du skriva en motivering till varför du tycker att jag ska vinna blog awards. Så det är bara att skriva någonting där som får en bra motivering. Man kan säkert vinna någonting också, du misstänker. Ja, sen så skriver du i den här lilla koden som är där nere. Och se till att du har skillnad på stora och små bokstäver. Sen klickar du på skicka. Och whips, så är det klart. Tack för att du nominerar mig. Glöm inte att prenumerera på Jurgen. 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 Jurgen.